Boje. Jag heter Johan och jag går här ute i Jätteland. Undrar om det där var jätte. Det är så att jag har fått ett tips på vad det ska finnas. Ett meddelande till er från självaste Monkel Trogg. Det ska finnas i ett hus med två stycken. Oj, är det där? Ja, det var bara en bil. Men titta, där är självaste huset. Ser ni? Två dörrar. Svarta. Och den vänstra, den är öppen. Kom, vi går in i den. Här ser det ut. Teater. Ja, nu är det någon trappa här som vi ska gå upp till. Ser ni den trappan? Ja. Ja, jag vet inte. Här finns inte så mycket. Eller här är mycket saker, men. Men var skulle medlemmarna vara någonstans? Det finns en kista här borta, ser ni den? Längst där borta. Vad tror ni det kan vara den? Kistan, eller? Där är kistan. Jag passar på. Öppna den. Ja, där är en lapp. Det är väl lika bra att jag läser den. För er. Nu ska vi se. Hej, jag är Monkel Trogg. Förut var jag rädd för er småttingar, människor. Och jag skulle vilja veta vad ni är rädda för. Kan ni komma överens gemenskapsamt i grupper? Sen är det en uppgift till er. Om ni träffade en jätte och ville bli vän med den, vad skulle ni då göra? Och så står det att vi ses i Norberg 20 till 21 maj. Hälsningar, Monkel Trogg. Och jag kommer också dit. Det ska bli jätteroligt. Vi ses då. Hej då!